hello! Vi är inte här. Göteborg, Chin Christian Fellowship, how Elverum, Norway. Gospel kan Norway kan kerto doon na boy ni midsummer, say this midsummer niya kan chola ti izia lutuk. Kan motor chuan tur hawn niya. Kom nu. Hisingen. Vi ska hem till dig, va? Ni borde komma till mig och hämta mig. Sedan Göteborg kan om. Wow. Jag går så att åka. 100. Okej. Hej va. Snackar vi inte. Angeredslilon. Tänkte jag. Någon har varit ute vid kyrkan Angered? Nej. De har också en sån här ungdomskyrka där. Kan kualilon larber te singami säger sin sidan som De här får ju vilken bild han här kör. Ja. De här kollade. De tänkte se vad är det för som kör. de vinkar oss. Hoppas det står inte det lånevill någonstans. Ja, det finns väl inte lånevill där någonstans, va? Jag vet inte. Det står ingen sponsor på bilen i alla fall. Kailangan ng pangtiyaw. Talayaw. Why? Vinka nu. De kollar inte på mig. Peace. De kollade på dig ju. Doon na na panghaw. Kan motor kahit saan ka ito daw. Kommer nu. Jaha, de är bakom Vinka mig. nu. Gör någon sign eller någonting. Igen. Han kollar inte. Kolla Kan man nu inasa ba? Baru at hiyang nuam na to. Kung elfa kan ome. Kilay mi ki. Bohus. Man lay lalhom na niya kilain. Kung elf leilon. Lite pip. Hur mycket är stall med dem? Som använder. Amoy. Akap. Ala leilon. Kan ta ka man. Du har jättebra framkamera. Kilay mi trong hong anang. Och 10 kilometer kvar ju. Norway kan keng. Vem är mobil? Ay, amoy luto. Ito kam. Hi. Halden kommun kan keng ni. Halden ka kan kal don law toro. Alltså, du ska skrämma mina ögon. Norway hidron strict daw le kamo. Kiki custom. Ja, var det därför? Ja. Vad ska vi göra? Om de stoppar oss stannar.
Har vissa legitimation. Vad stoppar man? Jo, förra gången gjorde de. Kan safe. Är det bara det här eller finns det mer? Nej, det är bara här. Kan safe ni ju. För att de har bilen, han vill inte. Han vill inte. Han kommer säga det i Norge och tull. Välkommen till Norge. Arboreaden om ni. 3.8 kilometer. Alltså, vad är det nu? Vad känns det här? Salsa ini mai ada lampang tu. Ini yang harus ya wang. Norway, Elverum, lampuan ini. Hoppas att vi är rätt väg. Tilian lah tu ko. Tilian zia ko. In bual baca kamu le. Tipu ini. Apa mau ibe? Wih. Oh, kakek. Dia fehna. Kakek ho. Tila bata ni he. Abat lutuk. Chào tao nghe. Hắn nói mấy cái camping. Hắn nảy về. Elverum kanske är Chum ke moi to ke. Var i kyrkan då? Om 6 minuter rakt fram. Vi är jättenära nu. Rak och sen svänger rondellen vänster. Rak. Alltså kolla, Amman och Rodan bensin. Ska vi köra höger eller? Nej, rakt fram. Och så vi kan köra fel. Elverum, det han kan omkomma ni. Kvaltan ni. Dua med. Family på karten. Jag tänkte att han var på langan till jag kan ha.